Välkommen till oss. Det här är jag och mina magiska vänner. Nålfiltare från huvud till händer. Gjorda i nålfiltad ull. Av ullkonstnär Sofie Alfredsson. Oj, han där borta som rör sig nu, Mr. Dusky. Han är ganska så läskig. Men ändå in i vårat gäng. In i vårat magiska gäng. Hej då!